Hej och välkomna ska ni vara till Frihetsnytt. Idag ska vi prata om brottslighet och kriminalitet. Och med mig här i studion har jag Anders Bergström. Välkommen hit! Tack så hemskt mycket! Det som är så intressant med dig är att du har varit polis i 33 år. Det stämmer. Du har varit med i insatsstyrkan, det som kallades för Piketpolisen. Är det så? Ja, det stämmer. Piketpolisen kanske? Piketpolisen, mm. ja. Du är också en av kandidaterna till EU-valet för AFS. Jajamen. Mm. Idag jobbar du inte som polis längre. Nej. Du är trädfällare, är det så? Ja, jajamensan. Skulle jag kunna göra reklam för mitt företag, men det gör jag inte för det får man inte göra. Nej, jag är trädfällare, ja. Jag har ett företag ute på Värmdö. Mm. Men det har jag hållit på med i 20 års tid. Mm. Samtidigt som jag har jobbat som polis. Mm. Under tiden jag jobbade som polis, har jag, det har ju varit skiftarbete mm. dygnet runt. Så, så fort jag har varit ledig så, så har det varit trädfällning. Och, mm. ja, det har ju varit min räddning kan jag säga. För jag, jag tänker lite så här att väldigt många människor läser eh, dagligdags eh, eller får se på TV om att kriminaliteten den eskalerar. Mm. Det gängbrottslighet, folk blir dödade rånade, misshandlade, ja jag allt mellan himmel och jord. Men de har ingen egen personlig erfarenhet utav den ökade kriminaliteten. Men det har du. Ja. Och det gör ju att du på något sätt, du har sett saker och upplevt saker mm. som i princip få människor i Sverige idag har upplevt som inte jobbar inom kanske räddningstjänst eller polis. Kan du berätta lite om den så att säga, erfarenheten, vad, vad har den lett dig? Vad har den gjort mm. till dig att bli? så att säga? Ja, Ödmjuk till livet, det är väl det första jag tänker på. Mm. Att livet är skört. Nej, jag har varit med om fruktansvärda saker. Ja, det är svårt att tala om det egentligen. Mm. Men det har varit allt från barn som har blivit små, småbarn som har blivit skjutna utav sina egna föräldrar. Eh, ja, självmord, ja, allt möjligt. Eh, sprängningar. Eh, men så fort det är barn inblandat, då, då blir det otroligt jobbigt. Och det är någonting som man får leva med i hela sitt liv faktiskt. Men hur gör du för att hantera en sån här sak? För jag tänker när du går till ditt jobb som polis, mm. och du har ju varit liksom lite av eliten inom polisen, mm. Så ser du de här grejerna. Hur gör du när du kommer hem? Du har ju barn du har en fru sedan många år tillbaka. Hur gör du för att hantera det? Eh, många gånger så har vi en präst med oss efteråt. Så, som vi samtalar med. och eh, vi, eh, vi får lufta oss helt enkelt. Och, och, eh, vissa behöver mer stöd än andra eh, som man måste identifiera. Men eh, som sagt var, när man kommer hem så uh, har man ju det med sig i alla fall och det, det är jobbigt. Det är ju, uh, jag har haft tur som har haft en fru som jag har kunnat prata med och uh, ja, det har ju varit en del uh, i räddning faktiskt. Mm. Och att jag har orkat med i så många år. Men, men, men om du skulle säga så här, nu, det sitter massor av svenskar idag hemma mm. och de har börjat fatta att det är brottsligheten idag mm. där det är väldigt fruktansvärd och den eskalerar. Ja. Uh, och, och det kommer att drabba folk i större och större utsträckning om vi inte sätter ner foten. Mm. Är det någon erfarenhet som du skulle vilja dela med dig till dem för att öka deras förståelse och framförallt kanske de som inte har vaknat upp än och fattat mm. allvarligt i det här? Mm. Är det någonting som du skulle dela med dig till dem? Oh, det är så otroligt mycket jag skulle vilja säga. Men börja med att rösta in rätt partier i riksdagen. Ni ser ju hur det har gått med Sverige. Vi ser resultatet år efter år efter år. Titta på partier utanför riksdagen. Det finns stora partier där som är väldigt nära att komma in, som har gjort eh, succéval i kyrkovalet. Tänker på AFS Till då? exempel, och mm. tänker på partiet Alternativ för Sverige, eh, som är eh, det mest trovärdiga partiet i Sverige, som har de radikala lösningarna som jag föll för. Lösningar som vi måste ta till för att få ordning på Sverige. För de här lösningarna som riksdagen har och regeringen har med sina smålösningar med visitationszoner och så vidare. Det kommer inte att lösa det här problemet. Så det, det du tänker här är att situationen är så allvarlig idag i vårt land avseende brottsligheten, ett utav många områden i och för sig. Så att du tror inte att det som de regeringen och SD föreslår, tidigare partierna de förslagen kommer inte leda till en förändring, utan det krävs mycket mer radikala lösningar. Är det det du säger? Absolut, det kommer inte att leda någonstans. Den här utvecklingen kommer bara fortsätta att eskalera. Så är det bara. Och eh, en utav eh, lösningarna, det är att vi eh, tar oss ut ur EU. Det är EU som dikterar villkoren i Sverige idag. Det är EU som beslutar allt. Eh, andra politiker från andra länder bestämmer över Sverige. Och det är EU som beslutar om massinvandringen eh, till Europa. Och den kommer ju att fortsätta. Bara i Europa så kommer vi i år tar emot en miljon invandrare som kommer att fördelas till medlemsländerna. Men, men om vi skulle konkretisera oss lite här då. Eh, Anders, vad tänker du, nu är inte det någonting du kan svara kanske på på fem minuter här men om du skulle i stora penseldrag beskriva hur en fungerande politik för att motverka eskaleringen utav våldet och kriminaliteten, hur skulle det se ut? Finns det några ord där som, som ja, skulle passa bra? Eh, några ord har jag och några lösningar, eh, radikala lösningar. Och eh, för det första en massiv mobilisering i hela Sverige. En massiv mobilisering. Stoppa migrationen nu. Det är fullt i Sverige och det har varit fullt så länge. Problemen bara fortsätter. Nu måste vi pausa det här. Eh, och återvandringen utav människor som inte vill vara i Sverige. Den måste påbörjas nu. Och illegala invandrare, invandrare som är kriminella, som... Vi har så många klaner. Vi har väl 62 000 kriminella som är kopplade till den grova organiserade brottsligheten. Vi måste börja skicka hem folk. Och jag är ju en av dem som har flyger hem folk faktiskt till andra länder. Det kan vi ta en annan gång hur det funkar. Det funkade då faktiskt men det gör det inte idag. Men om jag får avbryta dig där och, och, och så är vi ännu mer konkreta. Vi, vi tar exempelvis gängbrottsligheten. Mm. Uh, nu är du inte polis längre. Men om du skulle uttala dig som polis och AFSare. Mm. Hur, hur gör man konkret mot gängbrottsligheten? Tuffare tag. Vad sa du? Tuffare tag. Tuffare. Och vad innebär det? Tuffare tag, ingen märkighet utan den här mobiliseringen jag pratar om. Vi måste gå samman alla myndigheter och med kraftfulla åtgärder ta in helt enkelt de här grupperingarna. De ska inte vara där ute och skjuta och ladda sina sprängladdningar överallt. Vi måste plocka in de här individerna. Men, men, men konkret, för jag, jag hör ju vad du säger, ja. tuffare tag, ta in dem. Men konkret, hur kan det se ut? Låt oss säga att det är en 20-årig kille som uh, är, är med i en sån här gäng uh, och, och har blivit straffad några gånger, mm. han säljer narkotika. Vad ska man konkret göra? Jag vet att det kanske är svårt att svara på, men konkreta uh, nedslag? Ja, det, är, det, är, det här är ju så stora frågor, men mm. Om det är en livstidskriminell som inte gör någonting annat. Ja. Han har sugits in i den här grova kriminaliteten. Då måste vi plocka in den här personen. Vi måste ha en bevakning på honom dygnet runt och det här kommer att funka om man gör på rätt sätt. Vi kan inte hålla på. Det finns så många frågor, men vi kan inte fortsätta hålla på och bygga ut våra anstalter överallt. Det går helt enkelt inte. Därför är vi med på att vi ska hyra anstaltsplatser, fängelseplatser utomlands. Det görs redan av många länder och det är ett utav ja, de bästa alternativen. helt enkelt. Så en viktig, en, en, ett viktigt, en viktig metod för att få stopp på den här grova brottsligheten, det är att ta bort dem från gatan? Ta bort dem från gatan och att myndigheterna sätter stopp för det här nu. Nu räcker det. Man, man måste ge en signal till krim, de kriminella att nu räcker det. Nu har staten Sverige lagt om sin kompass helt enkelt. Nu, nu är det klart. Men då måste jag ta upp en annan sak och det, det är kopplat. Vi blev ju utsatta här på vårt kontor mm. för ett inbrott yeah. och det gick inte att komma fram till polisen. Det tog tre timmar och till slut kom vi fram. Och så tog det alldeles för lång tid innan det kom hit poliser. När det väl kom hit poliser, då var det vi som hade tagit ihop allt bevismaterial. Det var vi som fick jaga brottslingarna. Mm. Vi hade en filmkamera ifrån där man kunde se brottslingarna på bild. Mm. Vi fick inte ens in polisen och göra någonting åt det. Men till slut lyckades vi få fast brottslingarna. Vi gjorde jobbet kan man säga. Ja. Och idag har vi fortfarande inte fått tillbaka allt som blev stulet utan det finns fortfarande hos polisen. Det har gått över ett år. Mm. Trots att brottslingarna sedan länge är dömda. Men de ska ha en till jag vet inte, rättegång eller någonting för att fastställa. Och, och det jag upplever här och jag tror att många svenskar med mig upplever. Det är att hela det här systemet vi har. Där man inte får tag på polisen. De kommer inte ut i tid. Det läggs bara ner. Det känns bara helt meningslöst. Mm. Hur, hur, gör man, vad, hur gör man för att få det bättre? Hur gör man polisen bättre? Hur gör man så att poliserna faktiskt gör sitt jobb och inte sitter och vänder papper? Är det för svår fråga eller vågar du på att svara den på Nej, den? Nej, absolut inte. Vi hade ju en väl fungerande polis på 80-90-talet. Men det lyckades man förstöra med alla eh, omorganisationer helt enkelt. Idag är det centraliserat. Vi behöver få tillbaks polisen ute på fältet. Ännu mer. Det sitter alldeles för mycket uh, poliser inne uh, och gör en massa administrativa jobb. De ska ut på fältet, de ska vara nära medborgarna som det fungerade en gång i tiden. Det är absolut det viktigaste. Så du, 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 egentligen så menar du på att uh, många poliser har, hamnat, uh, ja, de har bundits fast vid rapportering och pappersjobb istället för med. att vara ute på gatan? Det stämmer. Mm, intressant. Ja. intressant. Uh, jag tänkte ändå ta ett par avslutande frågor till dig. Och det ena är att jag menar, nu har du varit polis i 33 år och du har sett mycket och det har berört dig och det har också skapat säkert lite av den övertygelse du har idag, din mm. politiska åskådning. Mm. Nu idag har du valt att engagera dig i AFS och är en mm. av toppkandidaterna. Vilken plats är du på? Jag är på plats nummer tre i Alternativ för Sverige. Ja. Och, eh, jag vet att du är en väldigt populär person. Eh, mycket tack vare din erfarenhet och att du har en förmåga att uttrycka dig. Eh, men jag tänker så här, har du själv egen erfarenhet av att drabbas utav den här dåliga samhället vi lever i? Exempelvis har du själv drabbats av brottslighet? Någon av dina familjemedlemmar, har du själv drabbats utav att du har känt av att oh, ja. Berätta! Absolut. Oj. Det är lätt att man blir känslig här, men min före detta sambo ja. blev intryckt i ett hörn i en mörk gränd en kväll. Och hon vart grovt misshandlad. Värningsmannen hade två stycken, det visade sig senare att han hade två stycken slaktarknivar, älgknivar som ja, han skar upp henne från, eh, från vristen och ända upp till pannan faktiskt. Det sista är rätt pannan. Så hon eh, höll ju på att förblöda helt enkelt. Eh, så det var en fruktansvärd händelse. Och det var faktiskt under den tiden när jag gick på polisskolan på, i början av 90-talet. Eh, men det var en dag faktiskt som eh, jag och min före detta sambo var inne i stan i Sandviken där vi bodde då. Mm. Då fick hon syn på den här eh, människan. Han hade ett speciellt sätt att gå och lite annat. Så jag eh, följde med honom dit han bodde mm. eh, och jag såg vilken port och vilken lägenhet. Och jag ringde, från, ja, jag ringde på polisen såklart och de kom och grep honom och hittade slaktarknivarna inne i lägenheten och hans blodiga kläder också. Eh, det visade sig vara en, eh, en invandrare utan uppehållstillstånd, eh, en kurd. Eh, de kallar det för bergskurd. Och eh, ja, det blev rättegång. Han fick fyra års fängelse, ingen utvisning. Men däremot förflyttar de honom ner till Göteborg. Han fick en egen lägenhet, fick vi reda på. Sen har vi inte hört något mer. Vilken, Så det, är, det, är, det, är, ja, det är en fruktansvärd händelse faktiskt. Vilken fruktansvärt gripande ja. personlig berättelse. Jag tror inte bara jag blev gripen av det här. Vi kommer inte gå in på detaljer för det, det är jobbigt och känslomässigt. Men jag tror ändå det var bra att du berättade det här. för att Det kan säkert få lyssnarna här att förstå. Att det kan drabba, drabba vem som helst. Absolut. Jag har själv inte drabbats och ja. hoppas inte jag gör det. Men jag vet många som har gjort det mm. och när det är sådana saker som händer då ökar motivationen ganska kraftigt till att göra någonting åt saken. Det håller du säkert med om. Absolut, och man säger det på talesätt att när det inte har drabbat en själv, mm. då har det inte hänt. Men se till nu och tänk om där ute. Vilka ni röstar in. Vi måste få en förändring i samhället och det är nu. Nu är det akut. Vad tror du det beror på att uh, svensken uh inte gör någonting. Jag menar, visst, det finns svenskar som gör någonting och det har blivit fler och fler. Men varför tror du det inte är fler svenskar som agerar? Vad, vad tror du det är orsaken till? Det? Jag tycker faktiskt det är en spontan eh, del i det, det är att man är väldigt håglösa idag. Svenskarna har blivit håglösa, man har eh, fått en påverkan utav statens media, eh, en propagandamaskin som verkligen har satt sig hos svenskarna. Det är faktiskt en av de största förklaringarna. Faktiskt. Svenskarna är i grunden ett starkt folk. Men om svenskarna förstår hur illa det är när det gäller propagandamaskinen som vi har i statstelevisionerna, då kanske de kommer att vakna. Och om svenskarna kommer till den här manifestationen som vi kommer att ha nu i april, då mm. kommer det hända grejer. Jag har en teori om det som jag ändå skulle vilja berätta för dig. Mm. Uh, och den grundar sig uh, jag har ju alltid varit intresserad av uh, extrem uh, överlevnad, extremt tuffa påfrestningar. Jag har själv legat på ett elitförband uh, studerat hur de, de olika elitförbanden ser ut runt omkring i världen. Och jag har sett uh, små, tunna, uh, smala uh, killar som har ryckt in och som har kommit ut som fullvärdiga krigare. Mm. Som är fantastiska om man ser internationellt. Jag tror att vårt samhälle idag har på något sätt tagit bort det personliga ansvaret. Vi har, tagit, vi har gjort människor till offer. Människor de är bekväma i att tycka synd om sig själva istället för att ta tag i sina liv. Ja. Vi kan skapa precis allt vi vill. Ja. Men lägger vi skulden på någon annan, på sina föräldrar eller på skolan eller på samhället. Då frånsäger vi oss på något sätt möjligheten att påverka vår framtid. Mm. Och jag ser att om svenskarna skulle kunna komma in i en organisation som talar om ett det går att förändra samhället till någonting bra igen. Ett demokratiskt samhälle där vi har yttrandefrihet, där vi bryr oss om varandra, där vi tar hand om varandra. Kommer in i en organisation där vi har en hög moral, där vi sätter ribban högt, där vi kan lita på varandra. Ungefär som du säkert upplevde när du var med i insatsstyrkan. Man skapar en hög moral genom att man skapar en laganda. På något sätt det har man tagit bort och bland annat genom de här trygghetssystemen som vi har skapat. Trygghetssystem som inte kräver en motprestation. Då blir människor lata, slöa, ansvarslösa. Vad säger du om den tanken? Nej, men det stämmer alldeles utmärkt. Och, eh, när man monterade ner försvaret och eh, man slopade värnplikten. Där började förfallet. Det såg man väldigt tydligt faktiskt. Uh, ute på fältet, uh, mm. poliser uh, till exempel, vilka som kom in. Uh, får vi tillbaka den riktiga värnplikten, de säger att det är värnplikt, men det är det inte. Mm. Det, är, det är fortfarande uh, en frivillig värnplikt. Jag har mm. två döttrar. Det är, man kan skriva att man inte är så intresserad, då kommer man inte in. Mm. Uh, vi måste få tillbaka den värnplikten. Mm. En riktig värnplikt, både tjejer och killar. Då kommer vi att få en stor förändring i samhället och Sverige och vi kommer att bli mycket, mycket starkare. Mm. Ja, Anders, det har varit väldigt spännande att prata med dig och jag tror faktiskt inte det är sista gången vi sitter här tillsammans du och jag. Och jag vill verkligen tacka dig för din berättelse och framförallt den här personliga, väldigt gripande berättelsen om din ex var det, va? Yeah. Eh, tack så mycket. Och eh, tack till er lyssnare som har varit med oss. Och glöm inte Sätt in pengar, gör det genom att swisha in pengar till oss på Frihetsnytt så vi kan fortsätta att rapportera om sanningen, det som vanlig media inte rapporterar om. Och se till en annan sak, gör din plikt. Nu är Sverige utsatt för ett, befinner sig i en otroligt allvarlig situation och det är din plikt att ta ansvaret och bidra till att Sverige tar sig ur den här fruktansvärda situationen vi befinner oss i och blir ett bättre samhälle igen. Tack för mig och tack till dig Anders. Tack så mycket.